Amanda. Jag ska hålla över dem. Det känns som att det sprängas. Nej, men nu måste jag stänga den nu, för nu blir det lite superäckligt. Ska du ta lite mer? Det här räcker nu. Räcker det där? Det här är lite snart. Ja. Det är lite snart. Det kommer ju svida, men inte så. Ja, nu jag sitter med mig, Mattias. Nu är det för mycket. Ja, men du behöver inte ta sås. Ja. Vi köper mer. Ja, köper. Sen kan du gå ut naken. Respekt, det här fick jag göra. Oj. Vad ska du göra nu? Det känns samma. Tack. Och så kus gud naken nu när du är feelings gud naken. Du får stoppa in hela pinnet. Typ så. Ta inte ögonen nu, vad du gör. En supervideo. Jag vill ge det till socialen. Men stackars Martin, du ska ha en läsk eller något. Nu är det synd. Men det blir bara värre då. Jag älskar handskar. Men gud, nu tycker jag jättesynd om Martin. Okej, vi ska inte vatten. Det var så elak och tvick.